Så innan den här videon så måste jag visa en sak för er. Vi har nya klistermärken uppe på affären. Vi har de här gamla Hilla Sparka koppling. Vi säljer ut gamla fasklistermärkena för 10 kronor styck. Och sen har vi de här helt nya kanallogiklistermärkena. Passar perfekt på snusdosan, tutknappen till sportratten, telefonen, vad som helst. De är ganska små. Så in och kika in. Länk ner i beskrivningen. Här har ni också. Och handla. Jag har... Jag ska skicka massa här. Det här ska till Finland. Så skynda på och handla innan de tar slut. För det är en jäkla massa som har beställt redan. Så klicka in på länken om vi säljer lite klistermärken. Så ska ni få se lite issladdvideos nu. Så det är lördag igen. Vi är uppe tidigt och ska till isen. Idag blir det nog lite mer drag. Tim ska dit som förra helgen. Kevin ska dit med 328. Jag tror Westlund Performance är klar med turbokonverteringen av sin Subaru. Så de ska väl dit. Och sen får vi se om de mer dyker upp. Så det ska nog bli jävligt kul. Kevin ville ha lite nya bucklor sa han. Så jag hoppas att det blir lite tandem action med han och Tim. Så det kommer nog bli fett det här. Så vi ska åka och möta upp Kevin nu på macken. Och så ska vi åka bakom dem dit. Just det, ser ni, jag har fixat en lastbilsgardin här. Det var så jäkla gött stuk alltså. Och så slänger man på den här. Då blir det riktigt trevligt här inne. Hallå. Ja, jag ser att vi svänger ut nu. Kör du framför mig? Vänta, jag måste växla. Vad sa du? Fy fan, då stänger jag mina hoppis. Ja. Yes, ni har bara ett baklys på släpet. Okej. Yes. Ja. Yes. Ja, hej. Det var mysigt med magasinen nu när det är så halvmörkt ute. Ja. Så ni ser Kevin ligger där framför oss nu. Det var typ, de hade stått på macken och väntat. De hade en polistransporter, alltså typ en bäst buss. Och sen en... jag tror det var en V90 trafikpolisen hade åkt förbi. Så de kanske kommer ha någon sätt kontroll på vägen. Så vi åker så fort som möjligt. Så kanske de inte hinner ställa upp den för... Ja, man vet aldrig vad de för sig. Så det börjar ljusna nu och vi börjar närma oss Kramfors. Det har snöat ganska mycket på vägen. Så det är rikligt med snö ute. Och mitt torkarblad funkar inte mitt än, så jag... ser typ ingenting. Men vi tänkte stanna i Kramfors på macken. Köpa någonting och käka lite frukost. Och sen köpa någonting som vi kan grilla lite senare. Till lunch. Så hoppas jag att det blir en trevlig dag. Är du taggad, Thomas? Ja. Jättetaggad. Trött. Vad är klockan nu? Den måste vara typ 8, eller? 17 över. 17 över? 17 över 8. Va? 08, 17. Ja, kan du? Ja, vi rullar på i alla fall. Så vi är i Kramfors nu på macken. Tim åker förbi där. Kevin åker där, så vi har köpt lite mackor. Så vi ska käka ett frukost nu. Men vi rullar vidare och det snöar som fan nu. Så man ser ingenting på vägen. Men... jag måste rekommendera den här macken med ost och skinka lite. Hyfsad snöröv, Tim. Ja, tack. Vad tycker du om min lastbilsgardin då? Ja, vart har du fått den ifrån? Jag köpte den av Bea. Ja, det är min. Hon står den av mig. Va? Ja. Vilken jävel. Ja, nu är det min. Det var ju från lastbilen på jobb. Ja. Jag tog den nu för att jag ska ha den i firmabilen. Ja. Jag hejde aldrig upp den, sen handlade den i Saaben och sen så vart det sådär. Aj då. Ja, aj då. Nu bor han i matchen. Men du måste ju dra den längre fram, han hänger ju för fan i uppe. Ja, men alltså, han hänger ju i taket. BMW är borta.
jävla fin bil alltså. Fan vad äckligt. Vad har du gjort då fram, Tim? Mm. Vad har du gjort på dörren? Det är din dörr i värre fronten. Ja, men det är ju bara dörren. Den går ju byta. Ja, men det här är bara fronten. Den går ju... nästan att byta. Det var jävligt bra. Det var fint. Jävlar. Det blir lastat av BMW. Sen skulle de... Fan. Det har ju snöat ganska rejält i natt och nu på morgonen. De hade plogat hela banan igår kväll till typ klockan 2 på natten. Sen precis när man var klar så började det snöa något jävligt. Så de väntar på att stortraktorn ska komma och bara svepa av banan lite. Det är mest puder så det borde gå ganska fort i alla fall. Sen ska vi ner och köra. Så Kevin ska lasta av BMW:n och Tim ska tanka sin BMW. Hur fan gör man det här då? Det är fan helskinn i bilen. Ja, jag vet. Och hävert och grejer. Har du en kattbur här bak? Har du med katten, Tim? Har du med katten? Va? Har du med katt? Nej, det låg ju inte på den här även. Fin tanklock det här. Åh oh, nej! Va? Det är en sån här dryg grej. Går det? Nej! Kan du inte pilla med en mejsel då? Ja, men det kommer inte att ta 10 000 år. Men du, jag har ju... I för sig. Det kommer att bli bra. Biltema, please sponsor mig. Just, jag har inte dunkt det här med bensin. Ja, trevligt. Det här måste ju åtgärdas. Inte fan kan man tanka med det här livet. Det kommer ta 3 år. Ja, men det finns en kniv. Till att börja med kan man säkert slakta den här. Ja, borde det ju så gå. Tim trimmar trattar. TTT. Oh, Tim Stratts Tim. Nej. Tim Stratt. Trim. Går bra för dig? Är han vass kniven? Jävligt. Oh, nu kör de med benen här. Han ligger jättenära, men jag tror han klarar sig. Nej, jag vet inte fan. Ja, det är risk att han plockar kylaren. Ja, det är någonting. Det är lugnt. Åh, vad kallt det. Det är servon som låter på den här då. Va? Det är servon som låter på den här då. Min låter likadant. Ja. Men du har ju motorolja i din, det kan jag förklara ett annat. Ja, vems fel är det då? Ja, det är en bra fråga. Till återmekaniken kapa fel slag. Kapa till syv. Vadå, det är ju en BMW. Jag kan inte veta vart den går. Sånt kan jag inte. Det är jävligt grisigt. Det är inte bättre att ha något det här hållet. Jag vet inte, jag bara stoppar lite då. Aha. Jag har ingen, men vill jag ju ska han så. Han är flex. Flexibilitet.
Det är det inte bättre att ha Haverten in i den där då? Det rinner ju någon jävels från dunken typ. Gör det? Ja. Ja, lite grann. Det går fan till sig till slut. Bensinmissbruk. Jag har faktiskt lite, men plus att jag har ett vackert bil. Ja, du spar ju ganska mycket på att inte behöva köra hit den. Ja, typ en kvart tank. Ja. Dra så in i helvete. Ditt lufthål där uppe. Ja, jävligt smidigt. Det är en bra tratt, 49 kronor. Uff, helt klart värt. Ja. Hur många tim får han då? Jag vet inte, ja, hittills så är det ju bra många tim. Ja. Han verkar inte läcka i tratten eller? Jo, det gör han. Gör han det? Eller är det genomskin? Nej, det läcker på utsidan. Men det rinner in i hålet. What the fuck? Det rinner längs med skiten. För jag har bensin. Och trapp. Hävert gick ju inte ner i tankhålet. Nej, jag fick trimma tratten. Kolla det här. Det läcker längs med tratten. Men det rinner, ja, längs det rinner med hela skiten och sen in i tankhålet. Ja, det är proffset. Ja, det är jävligt smidigt alltså. Bra grejer på Biltema. Skills team. Du sölar men du savear ändå. Ja. Kommer du fan. Det är fan asfränt ju. Är det mycket? Ja, men alltså, ja, jag ser inte en droppe i snön om jag säger det så. Det rinner något jävligt vid sidan av, men allting åker in i tanken. Kan du kolla tankmätaren nu, snäll? Det är fan kung ju. Man vet att det är full tank när det rinner. När det kommer liksom en orkan åt andra hållet liksom. Hur mycket har du kvar den där nu då? En eller två liter. Fan vad surt. Känn fan. Men åh, det var en lite skvalp i botten. Fan vad drygt. Jag vet inte. Klar lysa. Får jag se under huven på den här? Ja. Åh jäklar vad kameran har immat igen. Bra på skogor. Nej, jag ser det. Oj, oj, oj. Vevomek deluxe. Fan vad trevligt. Ja, men går inget bra alls. Och här kommer mindre trevligt. Nej, jag stankar 98 istället för E85. För den räcker ju inte riktigt på trycket med E85. Jaha. Men då fick jag stoppa en mindre spridare, men får fortfarande för mycket. Så det är någonting som inte är riktigt rätt. Aj då. Vad kör du för turbo då? Ja, det var med 13C. Jaha. Jajamän. Jag har gjort en adapter för att sätta dit ett FKG-rör på 16-tiden. Ah, fan vad främst. Det är Vevo Make Deluxe. Det är en insuger ombyggt. All right. Jag kommer inte att bromsa och sätta svett som insuger. Alla står i. Jaha. Men alltså, det går inte att köra på den här banan. Du skulle haft en 19T typ. Ja. Det hade varit jävligt nice. Ja. Men det är ju för fan halva banan i borta kurvan. Så de har varit och spolat banan i veckan. Och sen har de plogat med tung traktor. Så det har gått hål i banan där borta i spolningen liksom. Så det är gropar ner till vanliga isen tyvärr. Men halva banan till transportsträckan som går tvärs över isen här, den går att köra utan problem. Så vi lär ju köra där, så skulle de försöka fixa resten av banan senare. Skulle komma en kille som kör en traktor och försöka ordna upp det där. Så vi kör halva banan tills dess. Fan vilken fräsig bil ni har. Jag gillar fan AGA-systemet, det ser fan tufft ut. AGA-systemet är tufft, ja. Ja, det är awesome nice. Det är antagligen coolaste bilen på isen då. Ja. Snabbast också, eller? Så jävla nice. Har ni filmat när ni byggde den, eller? Har du filmat när ni byggde den? Ja. In och följ Westlund Performance på YouTube, så får ni se det här bygget. Det är inte original. Nej, det var väl från Opel? Ja. Ja. Omega B! Fy fan, de passar ju! Ja, nu passar de! Jaha, de passade inte. Men nu passar de. Jajamän! Fy fan. Fränt. Hallå? Nu får du det vanligt. Jaha, nu var det för många kameror här. Jag hängde inte med riktigt. Jag håller på att ladda. Han hängde misslyckat att starta en. Hur står det där för någon? Ja, det får du fixa. Han lät fan inte så mycket ändå. Jag trodde han skulle låta högre. Det är bara 1,6.
är japanskt. Ja, rakt på bara. Varför sotar alla bensinbilar mer än min Merca? Det är kallt. Skapet är snö här inne. Jajamän! Sportluftet! Jaha, det här är ett avkapat luftfilter från KJ-Audi. Helvete vilket litet hund! Tack! Ja, vilken fränt bygge. Det är Saabs original. Vad banan avplogad. Nu mot Mumitim. Kevin ligger här bakom. Jag tror Kevin har jättedåliga däck. Ja, jag går. Inte City. Putta lösa. Det gick bra! Mina skor sitter fast! Va? Det är bra värme! Men det är ju en bilhåll! Ja! Jag kör med kartexen om du säger någonting! Åh oh, nej! Det är helt omöjligt! Alltså, ja, men det är första värmen! Ja, jag vet att det är skridskobana, men det är för fan inte för att köra! Din jävla tågrej släppte! Illa! Vad gör du nu? Vad gör illa. Men dra en runt balken då. Jag drar runt balken. Ja, tror inte vi kan putta lösan allihopa då? Nej, vi drar igen. Okej. Det är svinhalt alltså. Det är så här det ska vara egentligen. Ja. Vänta. Får mig att putta på den här sidan. Det kan ja, du får lycka till. Ja, det är lite halt här. Ja. Ja då. Jajamän. Ja, fan. Jävlar vad höger hjulbomblarna på kvar. Det är fan halt. Ja, man måste vänta när någon som försöker. Ja, isen eller det ska gå bättre. Ja, gör det då. Ja, jag ska. Ja, men ska, men ni får ju av innan vi gör. Jag min sota ju fan. Har du? Har... Nej, bara.
Man börjar redan. Han är arg på dig för från senast. Men till vinkåtan. Men det hinner utan att vinkåta. Jag kommer köra. Vad kan man göra det då? Jag tror inte andra gör sig. Ja, det gör jag. Kom hit! Det är payback för du kör din hand, Tim. Nej, jag kör så här sakta. Ja. Syrianne. Ja, men jag vill inte förtöra 20-40 här i min fall. Då har jag ingen kylare längre. Och då har jag köra ett varv. Aj, jag stackar snöröken. Ja, filma mig, då gör det. Det är jävligt mycket. Vad? Oj, jävlar! Det känns som att du filmar bakåt, jag var inte beredd på det där. Vad sa du? Jag har sett att filma bakåt och kolla, jag var inte beredd. Kevin bara köttar. Ja. Han skiter i. Tackar Bella. Jävla kukhuvud! Men alltså, jag har ingen styrning av hela banan som jävla is. Alltså, som åka grejer. Jag såg ju runt och sen så torkade jag lite in i fronten. Så han kör av dragdruckor och så dragar det i gången. Så flyttar han det så fick han här grunden. Det verkar som att det här börjar läcka när Kevin drog in den. Fylar. Aj då. Mer ägg. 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 Du har ju lite äggrester här uppe. Ja, det räcker. Men fan vad dryg. Ja. Problem. Du körde så i kylan min och körde in mig bak. Ja. Vad heter jag? Jag har fortfarande inte fått någon slang heller. Så. Han läker fort. Satan vad halt det var, eller hur? Ja, det var det verkligen. Jag slog ju runt. Och sen kom här i kroppen på mig. Klippte du vallen, eller? Det däck hade kring taget. Jaha. För det lät sånt här. Ja. Tims bil började läcka vatten igen. Jaså? Ja. Det är mer ägg. Mer ägg, ja. Har ni ägg? Nej, jag vet inte. Jag tror han försöker ragga upp lite ägg. Avgassystem, eller? Ja. Hur gick han då? Jag gick faktiskt skitbra. Fan vad gött. Var det första riktiga provkörningen? Nej, första riktiga provkörningen. Vi får se om det alltid sitter kvar. Till och med. Det verkar inte läka möjligt. Ja, det verkar okej. Jag har dåligt oljetryck så att jag stängde av. Nej. Han har också problem. Ja, men han gör det här gashuvudet. Då när han kommer ner på tomgången blir han så jävla låg så. Ja, jag måste ju ha jävla kanel. Eller det är ingen som snusar lös här då. Ja, men det gör fan det måste. Satt ni fast eller? Gick det bra då? Va? Gick det bra då? Ja, jo, det tror jag. Ja. Du vet att du får hålla hjälp då. Vad är det då? Kolla, kan stänga av kameran. Precis. Pop the hood.
jävla bamba. Men den sitter ju bara gammal. Åh, oh, no. Det var ju den där. Fram i kylan. Vi tar lös front jävla. Och diffat team. Ja. Hallå, mamma. Men så att vi får bort snön lättare. Det är bara att skjuta bort. Det är extra kylning, Kevin. Ja, just det. Det där är ju bara AC-kylan. Va? Det där är ju fläkten. Den är AC... Jaha. Det är vanlig dimming. Ja, extra fläkt. Kan du som handska gräva bort där, där i? Fan, tappar du en grill? Den ligger i framsätet. Jaha. Det gick det med höll kylan. Ja då, det gjorde han. Bra. Det verkar ju hålla. Det verkar inte droppa någonting. Nej. Vi behöver öppna expansionskälla sen om att det går. Precis. Det hade han av svalna lite grann. Ja, exakt. Min front är lite mer trång. Ja, det var ju tur att det var en av de nya drivna. Jävla hårt. Jaså? Ja. Tim klippte ju den där borta förra helgen. Då bara krängde han av hela däcket. Ja, jaså? Ja, den har han gjort helgen innan det också. Jag var ju in där, inne här. Ja. Jag var inne. Det är han som alla vill ha stöten. Skulle de bäck jag har? Jag till och med där. Åh jävlar. Du skulle när jag ska ta bort framstöten. När jag ska ta bort framstöten. Han bara hänger åt länge så jävla köttslam. Ja, så. Ja. Ja. Fan, du körde av min sån här krok. Du körde in i mig. Ja, så. Jag krokar väl ligger bilen av. Nu vet jag inte. På nya sajt. Hänga upp dem med stark, ja. Eller så tar vi bort stöten och kör bara bark. Men alltså, du har väl bark i kvar nu? Nej, den sitter fast i stöten. Ja, det var jävligt dåligt. Sivar ni på isen nu? Där då. Så åker jag 16 valla turbo. Vilka fina dörrsidor. Oj. Vad kan man slappa då? Det var mer inredning än du grunder. Ja. Därför har jag varit förvånad att du hade baksäte. Ja, vad fan. Det måste man gå in i. Stackar den här på en gång. Skrad. Nu ska jag. Och jag gör så här. Det här är något lättare att hålla i, men det här är ju du. Ja. Men det är lättare att se dig, jag kan bli mer så här. Ja, jag tror att filma min reaktion här. Ja, ja. Jag har aldrig åkt med i steg. Nej, men alltså tro mig.
Du kommer säkert, det kommer säkert kännas mer för dig som sitter bak. Ja. Vadå, vad är stök? Det kan alltså, ni hitta min lykta? Ja, vi kan försöka. Man har asmycket grepp på isen. Det går jävligt mycket fortare, med andra ord. Nej, ja, det går, tro mig. Det går sjukt mycket. Nej. Jo. Han har ju bajsat på, va? Nej, ja. Kolla, fritt bak. Ja, jag kollar. Alltså, det är kul att slå en sånt, men det är fan inte kul när det går fan. Det är lite annan viktfördel än vad man har. Det var lite bättre grepp än trean. Ja, lugn nu. Jag har fyra här. Det är inget BMW-kvar. Det här var det. Jävlar. Satan vad det gick. Ja, vi går åka en gång till tänder. Det är bara du och jag. Det är fortare kan vara. All right. Jag tror jag fick lite vatten på kameran. Touch i alla fall. Åh, jag har lågat rumpor. Tim, du kan inte låta han hålla på så här. Helst, vi har inte bakom. Payback. Till en kompakt eller? Han är inte så kaxig längre. Tim, jag visste inte att E39 fanns i kompakt. Nu gör de. Ja. Det går precis under lyktan. Hoppas du knäcker till lyktan. Vad snabbt, jag har gått ut av isen innan jag inbättat. Nej, för då kommer jag in och kör kvallet. Då kommer jag in och kör kvallet.
vet inte hur det är roligt. Fram... Jag såg det. Ja, du har haft en fransman i framskärmen. Ja, den här lille fan. Men vi låg och puttade så här så det spräckte ur spegeln och grejer. Nej då. Jag har hans färg här. Men Peter försökte ju plocka sig av även då. Yes. Ja, jag väntar på en vit 945. Ja, den är där borta. Vart då? Där borta. Ja, men det är fortfarande värt att vänta. Ja, vi väntar. Han kommer ju sann i min kylare. Det är dags för den här kylaren att och säga upp sig. Jag har ingen ny. Jo, men det kan inte vara så fint. Ådalens fixar. Ådalens mju. Han jobbar ju på Ådalens jävla fint, Niklas. Ja, men då så. Ja, det här går fort det. Aj, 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 aj. Ja, det var roligt om man ville pardrift eller någonting. Skulle säga akta bakskärmen så inte däck åker in, för nu kör jag in i mig, då hör man däcket ta i. Kör du färre nu. Va? Oh! Nej, det är lagt min vack. Jag måste knappa. Nu är han arg. Och akta ishölarna typ. Du blättar ner. Jag ser inte den här backspegeln heller. Jävla fint backspegel.
Han är trött. Men hallå, förlåt. Kan alltså, inte en kamera på hans sida? Jo, det är det. Fan vad stryk hans bilfilm på sidan. Han kommer att höra allting bara knastra och knaka. Han kan egentligen inte bli sur. Nej. Nej, men det blir han ju inte heller. Han bryr sig inte, tror jag. Fan, jag behöver det här. Du får hålla i han. Du får sätta fast en sminkspegel där. Ja, fan vad bra. Du kan ju ta den här från den här sidan. Helvete vad plast... Nej, det var inte plast. Det var ett träd. Träd. Ja. Munga. Är det? Jag vet inte. Alltså, någonting har hänt med min bakvagn nu. Bakvagn? Ja. Vi fastnade ju. Det där kan du inte skylla på mig. Det var du som tryckte mig. Jag hakar fast en stöt och hängde på. Ja, jag sa det till Peter också. Det är fan, fint det blev. Ja, men jag fick lägga tvåan och bryta ut. Tim, jag tror du skyllde en ny bakskärm. Ja, jag tror jag. Han skyllde mig. Det här är mest lätt. Nej, det var du. Det var ju du. Jag har silvertejp. Var det någonting på din eller? Nej, det var du som spräckte backspegeln från början. Funkar justeringen fortfarande? Då kommer jag ju på sidan. Det är lugnt. Men då, om man hänger så här. Så justerar du upp han liksom. Så att du ser något. Men alltså det gick bra på utten faktiskt. Ja, bäcken faktiskt. Håller bilen Tim. Men frågan är det här den värsta alltså krockade bilen du har haft? Eller har du haft något värre förut? Jag vet inte, jag har haft en 245 som gick så här. Ja då, så det är inte så farligt. Jag hoppade och så landade på front, hela bilen gick så. Men det körde jag med, åka tappar i halv. Ja. Då så, då är det inte så farligt. Det är ett bjuck inne på det.